Jag gillar att gå på Amfiskolan därför att det har ett väldigt kreativt arbetssätt. Och det är en skola som jobbar mycket med att utveckla elevers tankar så de tänker själv. Och det gillar jag. Till skillnad från till exempel Solnfiskolan var jag inte trivs så bra. För de har mycket strukturerat. Det är mycket planerat och strukturerat. Då har vi matte, då har vi ditt och datt. Det verkar som denna skolan går mycket mer in till livet på projektet och får elever att tänka själv. Vad är det som skiljer Humphreyskolan från andra skolor i Malmö? Det som jag tror framförallt skiljer Humphreyskolan från andra skolor, det är kanske det att vi har drivet det här med att eleverna kommer till oss och vill jobba med film, musik, drama, överhuvudtaget de estetiska uttrycksformerna. Och genom att vi då kopplar det till ämnena så är det ju så att det som du gör i en teaterproduktion, det är kopplat till ämnena. Och där har vi kanske drivit det betydligt längre än vad man gör i allmänhet, utan där kanske man lägger att man gör en dramatisering, det ligger på en fritt val istället för att man väver in det i svenskan och så vidare. Men samtidigt så ser vi en möjlighet att genom svenskan så kan du då, du skriver manus, du ska regissera, du ska stå för in från publik och så vidare. Och i och med att du gör alla de här grejerna, det är en del av svenskan. Sen kanske vi har en engelsklärare som även då lägger in engelsk poesi eller något sånt, och då ska det framföras i form av en show, det kan vara en film etc. etc. Så att hela tiden så är det ju en tanke på att det man gör i ämnena, det ska man, alltså det görs i teorin, det ska man sen omsätta i någon typ av praktik, och den praktik är ju i form av en föreställning, vernissage etc. etc. Men någonstans är det så att det ska finnas en mottagare utanför skolan för eleverna. Binder ni ihop det där med att, för att på er hemsida så står det ju att Humphreyskolans idé är att ge eleverna en kreativ och trygg miljö där elevernas intresse för estetiska uttrycksmedel är ingången till elevernas lärande. Är det det ni menar då, eller hur jobbar ni med det? Det alltså, jag tror att framförallt är det en kreativ process är ju inte rak. Nej. Utan någonstans måste du svänga vänster, höger, ibland får du gå tillbaka för att det blir ett misslyckande. Men någonstans är det kanske också att tillåta, alltså att det är okej att misslyckas. Allting kan inte lyckas varenda gång, utan någon gång måste man misslyckas. Och jag menar, man har kanske jobbat i 5-6 veckor med någonting, va? Men när man väl ska sätta upp det så är det rena katastrofer. Men någonstans så har ju eleven har ju faktiskt inte missat eller tappat någonting, utan eleven har ju fått en otrolig mängd med sig på vägen dit till detta, även om det är i kanske just det ögonblicket känns som ett misslyckande. Men samtidigt så har ju eleven dratt en lärdom av att vad var det som hände? Vad var det som jag missade på vägen dit? Där, va? Och den lärdomen är kanske mycket viktigare för att sen gå vidare. Då, va? Hur tycker du att du har utvecklats under din tid som du har gått på den här skolan? Ja, jag tycker nästan jag har ändrat helt som människa. Det blir som man blir mer öppen och får mer respekt för andra också. Det känns för att man får ett annat sätt att få en annan tillgång till andra världen utanför skolan och andra människor. Mm. Har du lärt dig något speciellt sätt att ta till dig kunskap på som du inte visste att man kunde arbeta så innan? Eller? Ja, jag vet inte, man kan säga det. Man kan säga att jag har fått en ny möjlighet, ett ny arbetssätt. Lära sig saker från andra ställen, andra synsvinklar. Mm. Lära sig saker mer objektivt. Lära vurdera saker bättre, tycker jag. Ja, mitt namn är Maria Rodrik. Jag är till vardags operamusiker i Malmö Operaorkester. Berätta om projektet Kronos Kairos. Hur arbetar ni? Kronos Kairos, ja, jag vet inte riktigt. Hasse, det där blev ett arbetsnamn. Kronos som är den heliga eviga tiden och Kairos som är den lilla vardagliga almanackstiden. Jag tyckte det var ett ganska bra namn i vardagen när man stressar på med lite tid hit och dit. Och det vi jobbar med är ju saker och ting som är här och nu men som alltid har funnits. Humphreyskolan som vi är inne och jobbar med har hållit på med könsroller. Och jag skriver då själv poesi och vill du komma in och erbjuda att jobba med poesi och med fysiskt agerande. Jag har nu jobbat
och skapat lite hantverk för ungdomarna där de har lärt sig att skriva poesi och fått känna på det här fysiska agerandet. Och sen har vi byggt en föreställning på det. Jag tycker att det är väldigt viktigt att vi kulturarbetare kommer ut och möter vardagen. Och att ungdomar och samhället runt omkring oss, men jag brinner lite grann för ungdomar där, liksom, att de ska få möta oss kulturarbetare också, möta kulturen, kanske en kultur som de annars inte stöter på. Tror du att det fungerar att driva liknande projekt i andra, i alla skolor i Malmö? Varför inte? Alltså nu är ju jag brinner ju inte bara för opera utan för Humphreyskolan också av olika anledningar. Jag tycker ju att pedagogiken är ju som de jobbar helt enkelt är ju väldigt bra. Och jag har tidigare en anknytning till Humphreyskolan så det var naturligt att fråga faktiskt dem om det var okej. Okay. Så Hasse har ju varit med nära och jobbat med det och jag tror egentligen Hasse... Det hade säkerligen fungerat på andra skolor också, men nu är ju vi en skola med estetiska förtecken, vad ska jag säga. Men det är, så det ligger ju nära till hands för eleverna att alltså, de har ju väldigt nära att ta till sig detta tror jag, automatiskt. Och att vi jobbar just på det här sättet, vi behandlar poesi som är då en del i både svenska och engelska ämnena och där eleverna får göra detta under Marias ledning. Så blir levandegörs ju de här områdena på ett helt annat sätt. Men just här, det är vår arbetsmodell att vi jobbar i teman som mynnar ut i någon form av produktion. Och produktionen i det här fallet blir ju en scenframställning. Ja.